Låt det vara. Jag mötte en gång en man. Jag kände en gång en kvinna. Jag såg dem i ögonen och plötsligt var de försvunna. De fanns bara kvar som ett barnsligt leende på mina läppar. Jag kunde ha sprungit efter dem 1000 mil, men jag lät dem tona bort. Jag kunde åtminstone ha längtat, men allt fanns redan där. Jag kunde ha sett mig om efter något nytt, men stod där stilla. Regndropparna faller, och i varje liten pöl på marken så speglas allt. Jag kunde ha låtit dem rinna. Jag kunde, kan och vill finna. Jag mötte en gång en man. Jag kände en gång en kvinna. Men jag såg dem bara försvinna.